Simon förmodar jag. Jajamän. Ja, välkommen. Nej, men välkommen till O-ringen. Tack så mycket. Ja, vad roligt. Titta in i kameran. Ja. Hej och varmt välkomna till O-ringen TV. Eller det kanske är du som ska säga välkomna idag, Jens. Ja, du tänker på var vi befinner oss. Ja, precis. Ja, vi sitter ju inte bara i O-ringen-studions tillfälliga belägenhet utan faktiskt i kärnverksamhetens högborg. Nämligen där O-ringen har sitt kontor. Så här har jag min projektplats på dagarna och här sitter också de som jobbar heltid med O-ringen på dagarna. Det är 5 stycken medarbetare här och sen har vi ju en medarbetare i Falun också som jobbar. Men ja, det är här vi befinner oss. Kul! Ja. Kul att få vara här. Idag så ska vi svara på lite av era frågor som ni har ställt. Vi slängde ut en fråga på Instagram och bad er skicka in era bästa frågor om O-ringen 2020. Och vi har fått in lite, så vi ska ta och ställa lite frågor till dig då, Jens. Ja, det blir spännande. Ja, det blir spännande. Ja. Jag har inte riktigt sett dem innan så att jag kör så gott jag kan. Ja. Ja, men jag kan väl börja med den här då. Då har vi fått en fråga. Är terrängen rolig? Ja, det ska du ju kanske inte fråga en som jag har det här som sin favoritterräng. Men ja, jag tycker att vi har något av det finaste man kan erbjuda i Sverige. Sen så finns det ju fantastiska terränger överallt, men den vi har valt ut här i Uppland, i Lunsen och Nosten och Östuna, det är bland det finaste vi har. Kronan på verket av Upplandsterrängen. Sen vet jag att det är många som tänker att det är Uppland och lite stenigt och kanske lite brötigt. Och så minns man 2001 och kanske till och med så långt bak som 1980 när det gick här tidigare. Men det är helt andra terrängområden. Då fick vi ju faktiskt inte vara i Lunsen. Och nej, så mycket sten är det inte utan vackra fina hällar, renlavsbeklädda, öppen fin terräng. Så att nej, man kommer nog njuta. Fin terräng, ja. Ja, jag har själv sprungit här sen jag var 10 år ungefär och ja, jag gillar ju terrängen skatt, så det får ju bli mitt svar då. Ja, vad har vi mer då? Ska vi se. Ja, då kliver vi vidare lite till campingen. Och då har vi fått en fråga här. Kommer man bo nära sitt distrikt på campingen? Ja, vi försöker hålla ihop distrikten, så är det. På samma område. Och vi har ju område A, B, C, D, E. Nu fick jag räkna efter. Ja. Jag har 5 stycken områden. Och då kommer vi att lägga ihop distrikten så att de ligger nära varandra. För det är ju en del av gemenskapen att man får träffa sitt distrikt och sina grannklubbar. Men vi kommer också försöka hålla ihop klubbarna. Och då vet jag att följdfrågan blir, ja, men om vi har valt elplatser några stycken då och några har valt utan el, kommer vi då kunna hålla ihop? Och vi ska verkligen göra allt. Det blir inte så att man på en gata har plats 1, 3, 5 och 7 med el och de andra utan. Så mycket elkablar och infrastruktur har vi inte. Så det går inte. Däremot så har vi sprängt in i campingen elplatser, ett gäng, och utan, och så kommer elplatser. Och det gör att man på samma gata då, för gatorna går liksom tvärs igenom de här områdena med el och utan el. Och då kan man få ihop de allra flesta klubbar, tror vi, på samma gata med någon lucka emellan. Så att ja, vi gör så gott vi kan. Och så får vi se. Det kommer att räcka långt men inte kanske till alla, så är det. Ja, för det är ju viktigt då. Det är ju någonting som det känns som att det alltid har varit viktigt på O-ringen att hålla ihop klubbarna. Ja. Gud, vi vill ju se långborden. Ja. Och det ska finnas plats för långbord. Ja. Ja, och man ska inte behöva gå kilometervis för att komma dit. Utan man ska ha nära till där man ställer upp klubbens långbord. Yes, vi rullar vidare. Ja, en till campingfråga här då. Kan man bo på campingen fast man bor i Stockholm? Ja, vi har ju campingplatser för alla. Ja. Det är ju inte så att vi inte säger Det- att det är stockholmare. Vi exkluderar inte stockholmarna. Nej, det hade varit väldigt förmätet. Ja. Ja. Trots att man har nära. Jag tror att frågan handlar om vi som har så nära. Och det är klart att gemenskapen på campingen och bo så,
kan ju alla välja och vara närvarande. Men det är ju nära och lätt att pendla också. Så att visst får man inte med sig sin familj eller har bestämt sig och sådär och sitter hemma och vecka 30 börjar närma sig och O-ringen-tarmen börjar suga sådär rejält. Så visst går det att komma till O-ringen Uppsala 2020 lätt att vara med både hela veckan och några dagar. Vi har ju en satellitparkering ute vid E4 och så kommer vi att bussa till etapp 1 och 2 därifrån och 4 och 5. Och ute i Östuna då, etapp 3, då kommer vi att ha en parkering vid arenan ganska nära traditionellt. Så att, men kom och bo på campingen vet jag. Ja, absolut. Det är väl där det händer. Ja, det är där ju man det. vill bo. Och det är så fina områden. Så att när man väl sitter på campingen på sin äng vid långbordet inte tänker jag på att jag har nära hem då. Då är jag ju på O-ringen oavsett om det är i Boden eller om det är i Uppsala. Vi visade ju upp campingen lite i avsnittet för 2 veckor sedan, nummer 2. Så vi länkar den här nere så kan ni kika in den också ifall ni vill se lite hur det ser ut på campingen. Hur är det med Bagheera-stafetten då? Kommer det fortfarande att vara klubblag? Ja, det kommer det vara. Vi ansåg nog att det blev en succé. Jag vet att det var några som saknade distriktslagen, men tanken är ju faktiskt det att O-ringen är främst gemenskap. Och gemenskap då innebär det att fler får vara med. Och det var ju fler som var med. Det var ju 150 startande lag. Och det var egentligen bara begränsat för att arenan Himmelstalund i Kolmården hade lite svårt att liksom logistik ut. Vi har inte de problemen så att vi har sagt 250 lag. Men vi har också sagt det att man får anmäla ett distriktlag om man vill. Så det går jättebra att springa ett distriktslag. Men klubblag främst då. Ja, så dela glädjen där är ju väldigt viktigt för oss. Ja, dela glädjen och gemenskap och ju fler desto roligare. Sådär. Så att det kommer att bli klubblag. Men distriktslag om man vill. Ja, kul. Ja, hur långt innan har vi förberett oss med O-ringen då? Ja, planerna här i föreningsrådet som bildades tidigt började redan, om jag har fått rätt uppgifter, 2015. 2016 skrevs ju avtalet med kommunen och jag började ju mitt jobb 2017 och då tog det ju fart liksom, med detaljplanerna. Men föreningsrådet hade ju gjort ett fantastiskt jobb med att liksom skanna av vart vi skulle kanske springa och vart vi skulle ha vår O-ringens stad och så vidare. Så att nu är vi då inne på 5:e året av planeringar och det är väl ungefär så lång ledtiden ett O-ringen har. Det börjar ju redan funderas på 2022 och 2023 vart man ska vara och då är vi ju så långt fram i tiden. Ja, det är ett stort arrangemang. Ja, och ska man få tag i de där guldkornen till terräng och få de bästa arenorna, då kräver det ju långa framförhållningar. Framförallt om det är en äng som ska brytas i växtföljd och stå i vall som tål att vi har hela arenan på plats. Men det har vi. Ja, då har vi fått en fråga som lyder: hur många tror ni kommer att anmäla sig? Ja, det är ju spännande. Jag tror att vi har ett ganska likt koncept när det gäller resa till och närhet och storstad och sådär som Kolmården. Och där landade ju siffran på den fantastiska deltagarantalet 21 200. Det var helt otroligt. Ja, fantastiskt. Det är ju en stark trend. De senaste 10 åren har ju O-ringen växt om man tittar på antalet deltagare medeltal över tid. Det är många som tror att 80-talet, där var O-ringen som störst. Och visserligen så 85 är väl deltagarrekordet från Falun, 25 000. Men tittar man på de senaste 10 åren så är det ju de största O-ringen då, eller de flesta O-ringen över 20 000 har inträffat då de senaste 10 åren. Så vi ligger i en stark tillväxtfas. Och det går uppåt, eller hur? Det går uppåt. Ja, det har ökat, nu ska jag inte vindla in mig i procenttal, men det har ökat de senaste 10 åren, antal deltagare. Och vi tror att den trenden håller i sig. Vi leker lite med ord här då. Vi tror att det kommer 2020 till 2020. Just det. Så runt 20 000 då är väl en fantastisk siffra. 20 020 alltså? 20 020. 20 020, ja. Så har vi gått över 20-strecket. Ja, precis. Ja, men det vore ju jättekul. Ja, vi säger. Det är väl vad vi hoppas på. Så välkomna alla 2020 till 2020. Ja, precis, exakt.
Ja, här har vi en till fråga. Kommer det fler tipsvideor om hur man orienterar i O-ringen-terrängen? Och den kan väl kanske jag svara på. Här gäller ju frågan om det avsnittet vi släppte förra veckan då, som var orientera i Lunsen tillsammans med, eller lär dig orientera i Lunsen tillsammans med Janne Troeng. Och det kommer vi absolut släppa fler. Vi kommer väl sikta på att släppa ett sånt tillsammans med Janne en gång i månaden, är väl kanske en preliminär plan just nu. Men har ni fler idéer eller så skriv gärna det nere i kommentarerna här, så vi vill gärna ta in lite idéer och så från er, vad ni vill se för någonting. Så skriv gärna det nere i kommentarerna, så får vi se vad vi kan hitta på för någonting i framtiden. Men du Simon, jag har ju fått en fråga i mina sociala mediekanaler angående det där. De är helt fascinerande, men jag som inte springer svart bana, kommer ni att visa hur man orienterar i Lunsen även på barn- och ungdomsbanor? Ja, det kommer vi. Vi kommer kika lite på ungdomssträckor och kanske lite öppna banor och sånt som det är på många deltagare på. Det kommer vi också kika på framöver. Ja, bra. Ja. Vi, som sagt, så släpper vi det här O-ringen TV en gång i veckan då, på måndagar klockan 6. Så då är det bara att bänka er framför TV-soffan eller vad ni nu sitter, framför mobilen kanske, och kika på det nya avsnittet. Så det är bara att haka på. Och så glöm inte följa kanalen också, så missar ni inte någonting. Så får ni en liten uppdatering varje gång något händer. Ja, precis. Och så dela. Ja, precis. Ja, men det är bra. Dela. Exakt. Ja. Yes, vi rullar vidare. Hur långt blir det till arena till start och camping till arena? Lite avstånd. Ja, Men nära är väl det runda och liksom oprecisa svaret. Ja. Men nära i bemärkelsen av att det är cykelavstånd till 4 av 5 etapper från O-ringen-staden till arenorna. Och då är det en del som frågar, va? Kommer ni inte att bussa? Jo, vi kommer att bussa. Men vi räknar med att väldigt många kommer att vilja cykla. Det är ju inte mer än 3-4 kilometer från O-ringen-staden till etapp 1 och 2 och 4 och 5. Och det blir ju en frihet att få cykla till arenan istället. Och jag tror nästan att man är före vid arenan om man skulle välja cykeln än att åka ner till O-ringen-torget, ställa sig i kö och ta bussen ut till arenan. Men man får välja. Och vad sa du, sen var det avstånd till start? Till start, ja, precis. Ja, det där är ju en utmaning på O-ringen. Och framför allt när man har flera etapper på en och samma arena. För då får man inte korsa etappområdena. Och då blir det lite längre. Så att, jag vågar inte säga, jag har inte tittat i banläggarnas fil igen, det är nu hemlig. Men det är nog i alla fall 1,5 upp till 2,5 kilometer. Och för de vuxenbanorna, några, så har jag faktiskt sett avstånd upp mot 3 kilometer någon enstaka etapp. Så att det är tyvärr så lyckas vi inte klämma ner det allt så att det blir sådana här korta avstånd där. Men det är ganska jämförbart med tidigare år ändå. Det är det. Ja, det är jämförbart och det är platt. Och det är platt, precis. Det är bonusen. Det är bonus. Ja, det är inte en slalombacke. Nej. Just det, härligt. Hur många dagar är det kvar då? Längtar. Ja, det gör jag också. Och den som väntar på något gott blir ju lätt otålig. Så att 306 dagar är det kvar idag när du och jag sitter och spelar in det här. Du räknar ner varje dag? Jag räknar ner varje dag. Jag har en nedräknare som jag vaknar med som står så här. Men det är ju inte så långt med tanke på att vi har planerat det här så länge. Och nästa etapp är ju här i Uppsala. Om 306 dagar. Välkomna. Ja, det är nog tyvärr allting vi hinner med för idag. Det var många frågor. Tack för alla frågorna vi fick. Jättebra frågor. Jättekul. Bästa sättet egentligen att möta deltagarna så här i förväg. Ställ frågor. Vi svarar jättegärna. Om inte så här så i alla fall i kommentarsfältet. Och även om ni skriver frågor precis nere här i kommentarsfältet nu, så kan vi ta med det möjligtvis ta med det i en senare frågor och svar som vi kör. För vi kommer väl säkert träffas här igen någon gång framöver. Det gör vi. Och sen är det ju väldigt många frågor, Simon, som du besvarar genom dina inslag under veckovisa O-ringen TV-inslagen. Så haka på då också. Ja, precis. Men då vill jag bara tacka för att ni har varit med oss, och så ses vi nästa vecka. Ha det bra! Hej då!